Hej allesammans och varmt välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt och en ny säsong av podden Hälsa kommer inifrån. En podd av kunskapsföretaget Holistic som arbetar för att stötta din resa till ett liv i balans. Mitt namn är Elsa Torell och jag är en del av marknadsteamet på Holistic. I dagens avsnitt så har jag med mig Holistics grundare Bertil Vosk och vi kommer att prata om meditation. Det är nämligen så att vi släpper en ny programserie under hösten med ett nytt avsnitt varje månad med just guidade meditationer och andningsövningar som Bertil leder. Bertil är ju inte bara vår grundare utan han är dessutom meditations- och yogalärare samt näringsterapeut. I avsnittet reder vi bland annat ut varför ska man meditera och vad meditation egentligen är. Innan vi sätter igång ska vi säga att ingen av oss är läkare, men vi kan bidra med livsstilsråd och kunskap från näringsmedicin. Vid misstanke om sjukdom ska man alltid söka läkarvård. Med det sagt så sätter vi igång. Hej Bertil, varmt välkommen. Hej Elsa, kul att vara här. Ja men härligt att ha dig tillbaka. Ja. Vi sätter igång på en gång tänker jag. Varför ska man meditera? Ja, det är ju en bra fråga. Varför ska man meditera? Det är ju så att i vårt samhälle idag så har vi väldigt mycket stress. Mycket, mycket mer än vi hade för 100 år sedan eller för 50 år sedan eller till och med för 10 år sedan. Och vi är inte skapta för att klara av så här mycket stress. Livet handlar väldigt mycket om växlingar mellan vila och aktivitet. Vi är aktiva och så sover vi. Men inte bara när vi sover utan förr i tiden så på kvällarna när solen gick ner så satt man och tittade i brasan, tällde på en pinne, virkade eller vad man nu gjorde. Mm. Det är ju meditativt. Idag så stänger vi aldrig ner riktigt förutom när vi sover utan vi byter bara aktiviteter mot olika aktiviteter. Vi tänker först jobbar jag och sen så går jag och handlar och sen så går jag på gymmet eller ut och springer och sen ska jag varva ner. Då tittar jag på, sätter jag mig i soffan och tittar på Netflix-serie. Och det är klart att då vilar ju kroppen men sinnet är hela tiden påslaget. Och sinnet behöver varva ner och vila. Mm. Man får ju en viss vila när man gör olika saker. Kanske när man dammsugar eller när man är ute och springer. Men sinnet behöver lugnas ner och många människor mår dåligt idag för att de har alldeles för mycket stress. Stress är också en av de absolut främsta orsakerna som bidrar till sjukdomar och obalanser. Ja. Så att motverka stress, det är viktigt och det finns olika metoder och jag tycker att meditation och yoga är väldigt bra. Men det finns ju också qigong och tai chi och man kan lyssna på lugn musik och en promenad i skogen, allt det där är bra. Mm. Meditation är ju bra så att du behöver inga verktyg. Du har dig själv med dig hela tiden. Du kan göra det när som helst, var som helst. När du sitter på ett flygplan eller precis var som helst. Väldigt lättillgängligt också. Ja. Och behöver inte ta allt för lång tid. Nej, det kan ibland så här, ja, 30 sekunder för jag behöver varva ner nu innan vad det nu är för någonting. Mm. Okej, men om vi istället går in på då liksom, vad är meditation? Ja, och innan jag svarar på det tänkte jag säga yoga. Meditation är egentligen en del av yoga. Och vi uppfattar i väst yoga som någon slags motionsövningar som kommer från Indien. Men yoga är ett system. Mm. Och yoga består av 8 olika delar. Och en av delarna kallas för asana som betyder ställningar, som är positioner. Och det är det vi kallar för yoga i västerlandet. När vi är på vår yogamatta och gör olika övningar. Okay. Men yoga innehåller också andningsövningar, meditation, koncentrationsövningar och 8 olika delar som sagt. Mm. Yoga betyder förening. Förening mellan den lägre personligheten och det högre jaget. Eller att bli förenad med universum eller vad man nu vill kalla det för. Mm. Meditationen är en del i yoga. Så yoga är en hel kunskapsfilosofi, ett sätt att leva. Med syftet att man utvecklar sin personlighet. Och meditation då, i Indien, alltså meditation har funnits i hela världen, även inom kristendomen i alla århundraden. Mm.
Men i Indien skiljer man på det. Man skiljer på själva tekniken man gör och själva det tillstånd man så småningom kommer in i när man mediterar. Men i väst så har vi bara ett ord för det, meditation. Just det. Men meditation kan enklast definieras som att det är avslappning utan någon kontroll och ingen koncentration. Mm. Och då uppnår man någonting som vi kallar för vilande vakenhet. Det vill säga att du är väldigt djup vila samtidigt som du är extremt vaken. Det är det som är skillnaden mot sömn. För i sömn har du inte vakenheten. Just det. Så det är djup avslappning. Ingen kontroll. Man bevittnar allt som sker. Men man kommenterar inte det och dömer inte det. Det vill säga man bryr sig inte om det som händer. Det kommer att komma ljud. Kanske en bil åker förbi. Ja, jag bevittnar det, men jag bryr mig inte om det. Jag kommer att få tankar och jag bara bevittnar dem. Jag bryr mig inte om det. Jag gör ingen stor sak av dem. Jag följer inte med tankarna. Nej. Utan jag betraktar dem mer som moln på himlen. Mitt mål är att se solen. Mm. Ibland kommer ett moln och skuggar solen. Ja, jag bryr mig inte om det. Den blåser förbi och så ser jag solen igen. Så det är sinnets natur att alltid tänka tankar. Därför att det är ju en överlevnadsapparat, det här sinnet, som hela tiden registrerar, vad är det där för ljud, vad är det där för person. Men vi bryr oss inte om det här i meditationen, och när vi inte bryr oss om det här, alltså tankarna, då kommer det att lugna ner sig på sikt. Det handlar lite om att liksom inte spinna vidare på någon tanke, utan bara precis. Så här, jag hörde inte, dig, men... Precis, inte spinna vidare, utan när jag noterar att jag har tankar, då bara, jaha. Mm. Och utan att vara irriterad eller arg på mig själv, så jaha. Och så går jag bara tillbaks till själva meditationen. Just eller andningsövningen. För det har man ju ändå annars hört många som liksom inte kanske säger att nej, men meditation är inte min grej eller så. Så kan man ju haka upp sig lite på att säga, nej, men jag har så mycket tankar som snurrar. Många tror att målet är att man inte ska ha tankar, men du kan inte ha tankar. Nej. Du kommer så småningom till ett tillstånd där det blir ett gap mellan tankarna. Och det här gapet är då tankelöst. Och det gapet kommer att utvidgas mer och mer. Men det är sinnets natur att tänka på samma sätt som det är hjärtats natur att slå. Och det är njurarnas natur att filtrera blodet. Mm. Vi säger inte åt njurarna att sluta filtrera blodet. Så vi säger inte åt vårt sinne att sluta tänka, för det funkar inte. Nej. Vi gör andra saker som gör att sinnet lugnar ner sig, och så tänker vi mindre. När man mediterar, då inträder efter en stund en inre stillhet, och du kan uppleva dig själv som vittnet bakom det som du erfar. Mm. Ditt inre, sanna jag, som är medvetenhet, energi, harmoni och lycka. En lycka som kommer inifrån och som inte behöver några yttre orsaker. Det låter ju som ett väldigt härligt tillstånd. Ja, och det kanske inte du kommer uppleva varje gång. Men nej. Det är så att säga det som är målet, snarare än att det ska vara tankelöst. Mm. Du kommer att uppleva att du blir lugnare, du får en vila och du kommer att bli gladare inifrån. Mm. Det är ändå lite så övning ger färdighet i meditationsbiten. Så. Ja, absolut. Men det här är ju någonting som vi egentligen har inom oss. Det är inte som en ny färdighet att lära sig ett nytt språk. Men det är klart, i början så kan upplevelsen vara, oj, vad är det som händer? Men det här är naturligt för oss. Det är bara att vi har tappat bort det någonstans, för vi är så överaktiva hela tiden. Mm, just det. I alla kulturer har det funnits olika inslag utav det vi kallar för meditation. Mm. Men vi pratade lite om också, det finns ju olika typer av meditation. Ja. Vad har vi då? Det är riktigt. Det finns många olika meditationstekniker, men de har ju syftet att dels lugna ner sinnet och dels komma så att säga hem till mig själv. Mm. Men de vanligaste teknikerna, det är det som vi kallar för koncentrationstekniker. Just det.
Det finns guidade meditationer. Alltså i koncentrationsteknik då fokuserar man på ett visst objekt. Det kan vara om man tittar på en ljuslåga eller man fokuserar på andningen. I guidade meditationer då är det någon som guidar och det brukar folk tycka är väldigt trevligt därför att man bara följer med i den här guidade turen. Just det. Och guidade meditationer tycker jag är bra. De har ju, kan ha olika syften och de är avslappnande, men min och många andra meditationslärares erfarenhet är att man kommer djupare i de meditationerna som är enklare och mer monotona. Mm. Sen finns det ju också affirmationer, det vill säga man tänker på ett ord eller ett uttryck, en mening. Just det. Så att man på något sätt attraherar mer av den energin och kraften som finns i det ordet. Till exempel om jag tänker på ordet hat eller ordet kärlek, så är det olika energi. Jag kommer att attrahera olika energi. Och om jag sitter och mediterar på kärlek så kommer jag definitivt att få en annan upplevelse än när man mediterar på hat. Mm. Och det kan man ju då göra till exempel i affirmationer. Så affirmationer är någon form av meditationer där man också har försöker attrahera en viss typ av energi. För affirm på engelska betyder ju påstår. Precis. Så man påstår någonting, precis, kan man säga, genom de här. Sen finns det väl någonting som heter kontemplationsteknik. Kontemplation också. Det innebär att man istället för att fokusera på en punkt så har man ett tema, till exempel, det kan vara fred på jorden. Ja, vad innebär det? Och då kanske man kommer fram till att ja, det innebär att det inte, att olika nationer inte krigar med varandra. Ja, men varför gör de det? Ja, men ja, vi bråkar ju och krigar här också. Vi blir arga på varandra och skriker på varandra. Det är någon slags minikrig. Ja, men varför gör vi det för? Mm. Ja, men jag kanske inte har det lugnet och friden i mig själv. Så jag kanske kommer fram till att i den här kontemplationen att ja, men det börjar med mig. Mm. Det börjar i mig. Om jag kan skapa fred och frid i mig, i mitt hjärta, i mitt sinne, så kommer jag bli mer fredlig mot omvärlden och på så sätt så kommer allting att bli bättre, så att jag faktiskt kan indirekt påverka freden på jorden genom att börja med mig själv och inte bara tro att det är någonting som ska ske på av politiker eller ute på slagfältet, utan det börjar alltid med dig själv. Så då är det ett ämne. Så andra ämnen, vad skulle det kunna vara? Det kan vara vad som helst. Ah. Och det finns ju till exempel sådana här berömda koaner som man har i zenmeditationen, till exempel. Du vet hur det låter när du klappar händerna med två händer. Men hur låter det när en hand klappar? Ja, det är en bra fråga. Det är en så kallad koan. Och det kan man det blir då en övning som eleven får sitta och meditera över. Va? Mm. Hur låter det när en hand klappar? Okay. Och det finns ju inget riktigt svar på det, men det är också en effektiv teknik. Mm. Men jag tänkte på just de här fokuseringsteknikerna. Mm. Där är det oftast kanske att man fokuserar då på andning. Andningsövningar är ju en del av det, förstår jag det som. Ja. Men man kan även fokusera på tredje ögat. Eller, ja, man kan fokusera på vilken punkt som helst i kroppen också. Man kan fokusera på de olika energicentrarna eller chakrarna. Mm. Man kan fokusera på de olika organen. Har man till exempel ett problem i, jag menar, jag för ett antal år sedan så skadade jag min inre menisk på högra knät väldigt allvarligt och de ville operera den. Mm. Men jag började göra då meditationsövningar där jag fokuserade på knät och menisken och ledde energi till knät för att läka knät, och det blev bra. Jag behövde aldrig operera, eller detta sagt, jag sa nej till operationen och sen blev det bra. Oj, vad fascinerande. Ja. Så man kan fokusera på vilken del eller vilket organ som helst. Okay. Och det gör jag ofta i slutet av mina meditationer då, så att jag fokuserar på de eventuella problem som jag har. I mitt fall är det mycket matsmältning. Ja. Mm. Okej, okay. Så det kan också vara effektivt, ja. Sända energi till onda områden. Absolut.
Okej, men skillnaden då lite mellan meditation och avslappning? Ja, men det som jag sa, avslappning är avslappning. I meditation så går man lite längre, det är avslappning, det vi kallar för vilande vakenhet, det vill säga maximal avslappning, men ändå att du är väldigt mentalt vaksam och alert. Och i studier har det visat sig att man under meditationer kan nå en djupare avslappning, till och med under djupsömn, samtidigt som man är helt vaken. Mm. Men det är klart, är du trött, då kommer du att somna. Mm. Även om du sitter och mediterar. Och då accepterar man det. Därför att då är det det du behöver. Just det. Det går inte att gå, liksom, går inte att gå emot det. Va? Är jag jättetrött, då kommer jag somna. Mm. Ja, för annars är din rekommendation just när man mediterar att faktiskt inte ligga ner utan att sitta upp. Ja, absolut. Alltså, om det är det finns ju avslappningsövning. Inom yoga finns det bland annat något som kallas för yoga nidra, där man går igenom kroppens delar och då ligger man ner, för det är en avslappningsövning. Mm. Guidade meditationer kan man också ligga ner. Men tänk dig så här, att som människa så är du en varelse som befinner dig mellan jord och sol. Mm. Du har jorden under dig och du har solen ovanför dig. Och du har också månen, och längs med ryggraden så går det 3 stycken energikanaler som kallas för Ida, Pingala och Shishumna. Mm. Ida är månkanalen, månenergin går i Ida. Pingala är solkanalen och Shishumna, som är mittkanalen, det är jordenergin som går i den kanalen. Och när man pratar om att kundalini höjs, då är det energi som går från bascentrat upp längs ryggraden i de här 3 kanalerna. Okay. Och det är mest effektivt när man sitter upp och man sitter mellan jorden under sig och sol och måne ovanför sig. Och då flödar de här energierna bäst. Så att inom yoga och meditation handlar allting om energier. Eller allting är ju energi. Men här handlar det om att på bästa sätt aktivera olika energier. Därför sitter vi upp. Med något sån här rak rygg. Det är inte så att man ska sitta och spänna sig så man blir trött. Men man sitter upprätt. Mm. Du kan sitta på en stol med fötterna på golvet. Du kan sitta på golvet på en kudde med korslagda ben. Eller i sängen. Och du kan ha en kudde bakom ryggen så att du får stöd mot ryggen. Just det. Men huvudet ska vara fritt. Du ska inte ha nackstöd som du lutar emot. Okej. Men vi sitter bekvämt. Det är viktigt att du sitter bekvämt. Och har du ont i någon led, i någon knä eller höft, så kan du ha en kudde under knät eller vad du nu behöver för att du ska sitta bekvämt och smärtfritt. Just det. Vi rekommenderar också att man sitter med handflatorna uppåt. Okej, varför det? För att bättre ta emot energin. Mm. Den kosmiska energin. Och ofta så ser man ju människor som mediterar att de håller tummen mot pekfingret. Just det. Så att de bildar en cirkel mellan tummen och pekfingret så att de nuddar varann. Mm. Och då kan man tänka, vad är det där för mystisk ritual? Mm. Men det har igen med energier att göra. När jag sätter tummen mot pekfingret så aktiveras speciella centra i hjärnan. Okay. Och det bidrar till att öka vakenheten. Mm. Och vi vet ju att vi har akupunkturmeridianer som går genom kroppen, och de börjar ju vid fingrarna, går mellan fingrarna, längs armarna, genom kroppen och sen till fötterna. Och många akupunktörer, de kan ju sätta nålar vid nagelbanden på in- eller utsidan av naglarna. Så att det är för att aktivera energibanor. Mm. Och det gör vi när vi sätter tummen mot pekfingret, och sluter vi en energikrets som aktiverar vissa centra i hjärnan. Mm. Leder till vakenhet. De olika fingrarna står också för de 5 olika elementen. Mm. Och pekfingret står för luftelementet och tummen står för eldelementet. Mm. Så genom att föra samman dem så ökar man energiflödet. Mm. Så vi rekommenderar gärna att du sitter med handflatorna i knät, uppåtvända och på båda händerna. Ta kontakt mellan tummen och pekfingret. Okej, men innebär det att man egentligen skulle kunna, beroende på lite vad
syftet kanske med just den meditationen är, så kanske man skulle använda olika fingrar, eller? Vi kommer att göra en sån övning, inte idag, men längre fram kommer vi göra en sån. Det ser vi fram emot. Det här med att hamna i det här meditiva tillståndet. Har du några tips för att lyckas åstadkomma det? Ja, det är ingenting. Jag kan inte bara trycka på en knapp och göra det. Men vi har alla varit där någon gång, även om vi inte har mediterat. Många människor kan uppleva det om de går ut i naturen, kanske upp på ett berg, tittar på solnedgången och så ser de bara wow. Liksom, då får man en känsla och blir uppfylld av någonting. Och det, liksom, allting stannar upp. Det är inte så att de sitter och tittar och säger åh, vilken vacker solnedgång. Nu är klockan 8:37, nu går solen ner. Utan det här när det blir alldeles stilla och tomt. Va? Just det. Det är ju det här tillståndet. Och du kan, om du har varit förälskad, vilket de flesta har varit åtminstone någon gång, då stannar liksom också allting upp. Det är bara, du är bara på ett enda ställe, va? Och känner dig uppfylld. Tappar tidsuppfattningen. Tappar tidsuppfattningen, precis. Så det är ingenting som man trycker på en knapp och gör, utan det är någonting som kommer av sig självt. Det meditationen gör, det är att jag skapar ett rum där jag ger möjlighet för mitt sinne och mig själv att landa i kroppen och vara närvarande. Då blir det lättare för det här att komma. Det här finns inom oss. Meningen är att vi ska ha tillgång till det varje dag. Men vi har blivit för överstressade, så vi har inte så lätt tillgång till det. Men tipset är att göra meditation varje dag. 5, 10, 15 minuter varje dag. Gärna på morgonen, för att jag gör ju så att jag vaknar på morgonen, går på toaletten, duschar, gör mina saker. Och sen så sätter jag mig och mediterar. Just det. Det första jag gör, därför att då får jag en bra dag. Det är som att om jag hoppar över meditationen, det är som att om jag hoppar över och borstar tänderna. Ja, det går ju det med, men det känns inte riktigt bra. Nej, jag förstår. Jag får en bättre dag helt enkelt. Jag skapar min dag. Och hur länge mediterar du då? Ja, nu frågar du ju mig. Jag menar, när jag gör hela mitt program, då är det liksom, det är asanas, alltså rörelse, yoga, det är andningsövningar, ett antal olika, det är meditationer, det är affirmationer, så att det kan ta 1,5-2 timmar. Men det är ju inte alltid jag har tid med det. Nej. Och då kortar jag ner det. Ja. Och när du, om du känner att idag har jag egentligen inte tid, Vad brukar du prioritera? Ja, det är andningsövningar. Därför att om jag inte har tid, då har jag också lite stress. Och det finns ingenting som jag tycker är så effektivt som att ta ner stress som andningsövningar. Då kan man säga, är inte andningsövningar bättre än meditation? Men ser det som en trappa. Först går du upp för första trappsteget, och det är andningsövningar. Den tar dig till en viss nivå. När du har uppnått den nivån, då kan du ta nästa trappsteg. Just det. Du kan inte hoppa över trappsteg, det blir inte bra. Så att, är jag stressad, då är det andningsövningar. Är jag redan lugn, ja, men då är det meditation. Okay. Men har jag tid, då gör jag både och. Men hur kom du egentligen in på meditation då, från början? Oj, ja, det är en lång historia. Nej, men jag var 18 år och gick i gymnasiet, och min bästa vän Pelle, han ville börja meditera. Och han berättade det för mig, att jag ska börja meditera. Jag hade aldrig hört talas om ordet. Det var inget ord som fanns i stort sett på den tiden. Och jag tänkte så här, det är lätt mystiskt, och meditation från Indien, liksom, det låter farligt. Så jag följde med. Jag sa så här, att ja, men jag följde med för att bara se till att han inte råkade ut för något konstigt hokus pokus. Liksom, okay. Svart magi, vad vet jag. Liksom. Så jag följde med också. Gjorde vi det här, det var en kurs på 3 dagar. Och jag lärde mig något som kallades för transcendental meditation. Det var det som framförallt fanns på den tiden. Okay. Och det är en väldigt bra meditationsteknik där man upprepar ett mantra. Det är en mantrameditation helt enkelt. Och jag märkte att det började hända saker. Läraren sa att ja, men gör det här morgon och kväll 20 minuter i 3 månader. Sen kan du utvärdera det och se om du tycker det här var bra eller inte. Fortsätta eller inte. Okay. För det är ju precis som att gå på gym. Det är inte för att du går på gym en gång så har du fått jättestora muskler. Utan du måste göra
dagligen. Så jag gjorde det där och jag märkte att det hände någonting i mig. Mm. Jag mådde väldigt dåligt innan. Jag var faktiskt riktigt dålig. Jag gick ju till psykiater och blev medicinerad för att jag hade ångest och, och depressioner och så vidare. Mm. Och jag märkte att det hände någonting. Så att då slutade jag med alla mediciner och aldrig tagit någonting sedan dess. Va? Jag är, jag är väldigt mycket emot läkemedel. Alltså det, ibland behövs det, men det är inte som att det är det första jag tänker på om jag mår dåligt eller är ledsen. Jag förstår. Så det ändrade mitt liv. Jag tror att jag inte hade levt idag om jag inte hade börjat meditera. Och så sen dess har jag mediterat i stort sett varje dag. Mm. Och det är nu mer än 50 år sedan. Ja. Gud, vilken tur att din kompis tog med dig på det här. Ja, men verkligen. Ja. Verkligen. Hittade till meditationen. Och sen några år senare så åkte jag på kurs och utbildade mig till meditationslärare. Mm. Och sen jobbade jag 10 år med som meditationslärare. Ja, mitt huvudsakliga jobb då liksom. Resa runt i Sverige och lära folk meditera. Mm. Och då, det var fortfarande då meditationen liksom inte hade kommit ordentligt till Sverige. Nej, det hade det inte. När jag berättade för min mamma då, jag bodde ju hemma då, att jag hade börjat meditera. Så då började fråga hon, jaha, har du börjat med droger också? Nej, så det har jag inte gjort. Man tänkte att det gick ihop. Ja, men absolut. Va? Det var så här hippiekultur med droger och meditation. Va? Men så var det inte. Där har det förändrats. Ja. Mm, vilken tur. Det börjar bli dags att avrunda dagens avsnitt. Och i samband med att vi släpper det här avsnittet så släpper vi även första meditationen med Bertil. Och för att få ut så mycket som möjligt av meditationerna så rekommenderar vi er att göra dem varje morgon fram till dess att vi släpper en ny meditation och därefter övergå till att göra den meditationen till dess att nästa kommer. Och för varje nytt avsnitt så går vi nämligen lite djupare in. Men då som en liten avslutande fråga här, Bertil. Vad är ditt bästa hälsotips just nu? Ja, det är att undvika processad och raffinerad mat eftersom vi är inte gjorda för det. Och vad är då det? Ja, enkelt uttryckt är det mat utan innehållsförteckning med få undantag. Ät riktig mat för det är det som ger oss näring. Och sedan också viktigt att sova tillräckligt mycket och ordentligt. Och jag rekommenderar att man sover framför allt mellan klockan 22 och 02 för det har mest effekt. Ja, härligt. Tydligt och enkelt. Ja. Ja, men tack så jättemycket Bertil för att du var med i podden igen. Tack själv. Det här programmet görs på Beppo. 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 Beppo.